Jag heter Lars Vola och jag har rest kollektivt i 25 år. Och nu ska jag visa dig hur den är i byman. Man startar från nästan så går han till hop. Så går han till paradis, så går han till pantoff där vången står i ro. Så går han till slättbacken, så går han till slätten. Vägeland, Brandstadion och fortsätter stafetten. Från Kronstad till Danmarksplats och till Florida. Nygård bystation för han går ifrån. Lönnesäta heter sista stoppet som är byparken. Det är inte något som rimmar på byparken. Men sant? Nu är bybanan där. Så det bara kommer sig på banan. Kör dig upp. Kör på banan. Kör på banan. Det är min kämpa till nu.